Pakistan. När många hör det namnet tänker de ofta på det här. At least 12 people have been killed in an explosion near a crowded courthouse in the capital Islamabad. At least 6 people have been killed in a suicide bombing in Pakistan. A top story today, at least 31 people have been killed and dozens more injured. Eller det här. Galna städer, bristande säkerhet och kaos. Men Pakistan är så mycket mer. Salam! Alltså de får mig ändå känna mig väldigt välkommen här. Riktigt fint. You paid for my tea? Nej. Ja, vad är det? No problem, no problem. Ja, det är så här överallt här. Det kommer hända 1000 gånger. Här bor det över 250 miljoner människor med otroligt många kulturer, språk och traditioner. Och här finns några av de vackraste platserna på hela jorden. Men med det sagt är den mörkare bilden av Pakistan inte heller helt fel. Under de senaste åren har antalet terrordåd ökat och på flera delar av den här resan måste jag ha med mig beväpnade vakter. Som i den här videon, för nu ska jag till Balochistan, Pakistans farligaste region. För att ens komma in hit behöver jag skaffa ett specialvisum och när jag väl är på plats måste jag ha poliseskort dygnet runt. Regionen är ökänd för att separatistgruppen Balochistans befrielsearmé kan slå till när som helst. Så varför tar jag risken och åker hit? Jo, det är något kittlande att en region som är nästan lika stor som Tyskland knappt besöks av turister. Så jag trotsar avrådan för att se vad det är som gömmer sig här. Om ni tycker om mina äventyr får ni gärna gilla, prenumerera och lämna en kommentar. Glöm inte att slå på undertexter för en bättre tittarupplevelse. Resan in i Balochistan börjar med att vi passerar en säkerhetskontroll och möter dagens första poliseskort. Längs vägen kommer olika polisteam byta av varandra, men vi kommer hela tiden ha beväpnat skydd med oss. Thank you for keeping me safe today. शुक्रिया अदा कर रहे हैं कि आप उसकी हिफाजत कर रहे हैं। मेहरबानी मेहरबानी शुक्रिया Shukriya. थैंक यू। Okej, vi är inne i Balochistan, äntligen. En av Pakistans farligaste regioner. Vi har fått med oss våran poliseskort här bakom som ni ser. Under de senaste åren så har det skett en del terrorattentat här i regionen. Så det är därför man inte får resa ensam här utan säkerhet som turist. Just nu har vi stannat för lite frukost på det här stället. Det är något enkelt och sen bränner vi vidare. Jag och min guide Hassan käkar det som jag får lära mig i stort sett är standardfrukosten här. Det klassiska brödet prata och rikligt sockrat te. Okej, new escort. Hassan får lite samtal titt som tätt. Som från polisen. Inte de som sitter i bilen här framför oss, poliseskorten, utan från polisstationen som ringer med jämna mellanrum och bara kollar att allt är lugnt och sådär. Skulle han inte svara efter... skulle han missa några samtal så blir det ju problem. Men det är mest de ringer och kollar vart vi är någonstans och bara dubbelkollar att allting är okej. Ja, nu kanske alla undrar, vad är det som händer i Balochistan och varför måste jag ha poliseskort? Svaret är att regionen länge präglats av en väpnad separatistkonflikt mellan regeringen och milisgruppen Balochistans befrielsearmé. De menar att regionens naturresurser som gas, guld och koppar exploaterats utan att lokalbefolkningen får ta del av vinsterna. Gruppen har därför attackerat statliga projekt, militär, polis men också civila.
Vid ett tillfälle stoppade militanterna till exempel bilar på en motorväg, tvingade folk ut ur fordonen och avrättade flera personer på plats. Ja, så med allt det här i bakhuvudet så blir jag rätt nojig. Och när jag frågar Hassan om säkerheten får jag inte riktigt något kanonsvar direkt. Like this area, this entire region, it's very secure. But still they have some issues sometimes, some attacks. Some, more or less they have some attacks on Buzi Pass. We are going to Buzi to Pass. Yeah. So there, a few times they have some, like 2 or 3 times they attacked some. Not to the foreigners, for the army cars. Army vans. they have attacked people where we're going now. Not exactly. Okay. On the route. Okay. Yeah. All right. Inte jättekul att höra att vår rutt går igenom platser där flera attacker har skett. Och tyvärr är den här konflikten långt ifrån över. Efter att jag åkt hem har våldet fortsatt eskalera i Balochistan. Police say gunmen targeted patrols and checkpoints in several districts, torching vehicles and opening fire before retreating. Security personnel, fighters and civilians were killed, some of them children. The attacks were later claimed by the Balochistan Liberation Army, an armed group that has fought a long-running insurgency against the Pakistani state. Lyckligtvis tar vi oss säkert framåt längs vägarna innan vi åker till ett litet raststopp där vi får med oss nya poliser. Det är här som jag stöter på Pakistans rullande konstverk. Här har vi Pakistans kända pimpade lastbilar. Bussarna är pimpade på det här sättet också. Jag har ingen aning varför egentligen. Jävligt coolt, men alltså det kryllar av dem också. Det är ändå detaljerat arbete. Så man ser på under dagen också så är det, eller på när det är mörkt så har de ju så här lampor som flashar och grejer. Jag vet inte. Det är riktigt häftigt. Alltså, could you tell me, I see these pimped out like trucks and buses everywhere, so many. Like, what's the story behind that? They like to decorate it. That's it. That's a very Pakistani thing. Yeah. They like to decorate it. But people do it themselves. The owners. No, they are the truck artists. Truck artists. Yeah. But And it's so detailed. Like everyone has it. It's like a Pakistani thing. Yes. Wow. It's very famous around the world as well. Yes. Yeah. I've seen. Oh wow. Det är detaljerat på insidan också. Ja, redig maffig känsla att köra. I can film inside. Kolla hur fett det är här inne också. Pimpat hela insidan med. Fattar inte att det finns så många såna här. Rejält arbete ju. Hassan, how much does the work cost to get all this? It's so many details. Around $500,000 in okej. 500 000 pakistanska. Ja, jag ska räkna ut vad det blir sen. Okej, nu är det dags att besöka en av platserna som har fått mig att trotsa alla varningar om regionen. Jag pratar såklart om Gadani Shipbreaking Yard som av någon anledning hamnat på min bucketlist. Det är världens 3:e största så kallade skeppbrytarplats. Här körs gigantiska fartyg rätt upp på stranden för att huggas isär och säljas i delar. Då är vi äntligen här. Gadani Shipbreaking Yard. Alltid velat åka hit. Tycker det ser så jävla coolt ut. Man ser människor som går och ser dem så sjukt små. Kolla på storleken här på skeppet bara. Det är nästan lite läskigt att se dem så här på nära håll och bara stå bredvid dem. Och det är feta kedjor här också. Ja, det var nästan lite för lätt att dras med av hur häftigt det kändes att vara här på plats. För mig som bara var här som glad turist. För sanningen är att stranden inte är så jättehäftig för dem som jobbar här.
Jag pratar med flera arbetare, bland annat Shehzad, som berättar om arbetsförhållandena här. Can I ask what his schedule is? आपकी यहाँ की टाइमिंग क्या है? 4 बजे छुट्टी है. Okay, 7 a.m. to 7 p.m. 6 days a week. Wow, all right, so 12 hours a day. Yeah. Okay, and Sunday or Sundays off. Is it okay if I ask how much he makes? अगर आपको ठीक लगे तो आप बता सकते हो कि कितनी तनख्वाह कर लो. हमारी जो तनख्वाह है ना 30-32. Okay, it depends if there's a ship or no. But if there's a good ship, they can make like 30,000 A month? a month. Ah, okej. All right. Ja, 30 000 pakistanska rupier är ungefär 1000 kronor i månaden. Som svensk är det här helt sjukt att höra. Att folk sliter i över 70 timmar i veckan för den här lönen. Dessutom bor de i ett skjul här på stranden och träffar därför nästan aldrig sina familjer. Även om Pakistan är billigt kommer man inte långt på de här pengarna. En dag ledigt, 12 timmar om dagen, resten av veckan. Hela ens liv kretsar ju nästan kring den här platsen de är på och jobbar. Och Hassan här berättade att de flesta som jobbar har familj och sådär. Men de får bara se dem egentligen när det är så här högtider och sånt där. När man är ledig flera dagar i rad. Samtidigt måste jag nyansera den här bilden. Även om jobbet låter fruktansvärt har jag sett otaliga livsöden i Pakistan som är 100 gånger värre. Sen träffar jag även solstrålen Wahid som ger sin bild av arbetssituationen. Kommer fram nyfikna arbetare här. Hello, what's your name? My name is Wahid. Nice to meet you. Peshawar, How old are you? 21. 21? Yes. Oh, wow. How many years you work here? Bit of तकरीबन 4 years. 4 years? Yes. Han säger att han trivs jättebra på jobbet, att hans bästa kompisar är kollegorna och att de brukar fiska och spela spel på fritiden. Fick en lite mer nyanserad bild av stället när jag pratade med Wahid. Ja, men nu är det dags att lämna. Vi åker vidare och ska till en lervulkan tror jag det heter. Och jävlar, här kommer det. Ja, vi ska vidare dit. Kolla på den här geten. Helt galen packning alltså. Jag fattar inte varför det ska bli bredare ju högre upp man kommer. Det måste vara det lättaste i världen att välta den där. Hassan, is that the mud volcano we see? Yeah. Då var vi framme vid lervulkanen här. Man kan faktiskt höra att det puttrar lite där uppe också. Det ska bli skithäftigt att se. Hallå. På vägen upp förklarar Hassan att lervulkanen heter Chandragup och att den är helig för hinduer. The belief is the Lord Shiva, like he came here and he first he put his feet on this spot. And that's the holy spot for them. Okay, so it's their god. And that's why the place is still alive. For them, this mountain, the mud mountain, it's breathing actually. Okay. Hinduer kommer till den cirka 100 meter höga lervulkanen för att lämna offergåvor, bekänna sina synder och be om förlåtelse. De kastar bland annat ner kokosnötter i kraten och beroende på hur leran bubblar sägs man kunna få ett tecken på om bönerna har blivit hörda. Det är inte många som vet att det bor över 5 miljoner hinduer i Pakistan och för många av dem är Chandragup en viktig del av en lång pilgrimsfärd genom öknen. Hello, how are you?
Uppe vid kratern träffar vi några hinduer som är här av just den anledningen. What's your name? My name is Ramesh Kumar Jagwani. How do you feel being here? Very brilliant feeling as well. Yeah. Yes. Och senare, när vi gett oss ut på vägarna, springer vi in i ett stort gäng som är mitt i sin brutala vandring. The Hindu pilgrims. Ah. They're going all the way, like they by walk. How long does that take? I have never experienced it, but it must take around like several days. I'm sure. Wow. Och förbi massa hinduer som ska till ett tempel. Det är en del av en pilgrimsfärd de gör. Så om man vill göra det på bästa sätt så ska man gå hela vägen och gå barfota helst. Jag blir väldigt nyfiken så jag ber om att få stanna och prata med dem. Hello, nice to meet you. Can you ask them how long they've been walking? Eight days. 8 days. Today's 8. Wow, very tough. Do they? Yeah. Where do they sleep and? सोते होते कहाँ हो रास्ते? The normal restaurant, hotels, motels we saw on the roads, and they also can cook themselves, and they have on restaurants as well. All right. Yeah. Are they tired? हाँ, थकन वकन है? थकान तो होती है फिर आराम भी करते हैं 2-3-4 कलाक करते हैं. Yeah, they are tired, but they are very ambitious. All right. Thank you very much. You're very strong. जय माता. बोल हिंगलाज माता की जय, बोल चरवाली माता की जय, बोल गणेश की जय, बोल कुमारी माता की जय, बोल बजरंग बली की जय. शुक्र. मेहरबानी. Thank you. Hinduernas långa vandring är som sagt en del av en pilgrimsfärd där man först besöker vulkanen för att sedan vandra till templet Hinglaj Mata. Det är dit vi också är på väg. Båda platserna ligger i Hingol, en av Pakistans största nationalparker. På vägen till templet sitter jag helt klistrad mot rutan och beundrar de här sjuka bergsformationerna som parken är känd för. Riktigt häftiga formationer i bergen. Jag har aldrig sett så unikt. Aldrig så här samma lutning så efter varandra. Jag kunde knappt tro det. Landskapet skiftar från en galen formation till en annan. Det gick inte att få nog. Vi fick stanna bilen flera gånger bara för att jag skulle kunna gå ut och ta in utsikten ordentligt. Landskapet här slutar inte att förvåna alltså. Älskar de här bergen. Överallt vi har åkt runt här, eller stora delar där vi har åkt runt är i Hingol National Park. Som utmärker sig med det här. De här formationerna på bergen. Det är, antingen är det trianglar som pekar åt ett håll eller så är det här skrynkliga bergen. Skithäftigt. Ja, efter flera timmars bilfärd når vi till slut det hinduistiska templet som ligger långt inklämt i bergen. Det som förvånar mig när vi kommer fram är att det är väldigt bebyggt här. Vi har kommit fram till ett litet hinduistiskt samhälle kan man säga. Vi har åkt en bit på de här coola vägarna med riktigt häftiga berg. Vi ska upp till ett tempel här som betyder mycket för hinduerna, så det är väl därför det här samhället finns. Ja, vi har säkerhet med oss också. Vilket ställe! Musiken sätter ju lite stämning, men alltså, utan att ha sett templet än så tycker jag det är sjukt häftigt här. Berg och så har vi palmer.
Oh, wow. Vi kommer mitt under bönen. Vi ska vänta här 25 minuter innan vi går upp här för trapporna. Ja, det verkar som att vi har lite halvdålig timing. Sanningen är att jag känner mig lite som en inkräktare. Den här känslan visar sig dock vara hur fel som helst. Så fort folk får syn på mig välkomnas jag med öppna armar. Down here? Mycket uppmärksamhet här. बोलो हिंगलाज माता की जय। पाकिस्तान जिंदाबाद। Pakistan zindabad. Härliga alla er. Yes, all right. Det är lite oklart med när man får filma och inte. Det har varit böner och folk säger olika saker, men det verkar som att det är lugnt nu. What's this? That's called prasad. Your tilak isko lagao. Oh, for this? I'm okay. Nej, det känns fel att ha det pricken i pannan. Jag visste inte riktigt vad jag skulle förvänta mig av insidan, men det var definitivt inte så här jag hade föreställt mig det. Templet är inte en vanlig byggnad utan en grotta och insidan är full av vackra färger. Det här är Hinglaj Mata, en av de heligaste platserna för hinduer i hela Pakistan. Enligt hinduismen är det här exakt den plats där en del av gudinnan Sati en gång föll till jorden. Det har gjort grottan helig och det är därför folk vandrar i flera dagar genom öknen för att komma hit. Väldigt vänliga grabbarna här. Jättevarmt välkomnande. Det är skönt, jag hade lite spänning så här när alla bara nej, men man får inte komma in här, de ber. Det kändes så här som att man var en inkräktare. Och de sa att jag fick gå ut nu för att de skulle göra någon ritual som man inte får filma och sådär. Men alltså, de får mig ändå känna mig väldigt välkommen här. Riktigt fint. Ja, det var med glada steg och flera selfies rikare som vi satte kurs mot det i stort sett enda hotellet i närheten, som ligger precis vid Balochistan förvånansvärt vackra strand. Det här blir mitt sista stopp i Balochistan. I nästa video kastar jag mig in i metropolen Karachi, Pakistans största stad med cirka 20 miljoner invånare. Här bakom ser jag något som inte förvånar mig alls, utan det jävla spindelnätet med elkablar. Mina fördomar sa att det skulle finnas här. Tillsammans med Hassan försöker jag uppleva så mycket det går i denna galna stad. Ja, vi är avsläppta här i fiskmarknaden i Karachi. Vi kastas rätt in i kaoset och stadspulsen på ett sätt. Stort tack till alla som har kollat. Not that kind. So, but ice cream in Pakistan would be